Sådär, då hälsar vi alla välkomna till Amboberget. Och vi har lite vind här, då kan man vika karta. Den kursen är inställd. Det är svårt som tusan, men vi löser det ändå. Så, bra med våra kartor som är i Tyvek eller vädertåligt material, perfekt. Vi ska snacka lite säkerhet idag. Lite larm. Hur gör vi när vi larmar? Varför larmar vi? Dricker kaffe i den här idag för att jag glömt kaffekoppen. Larmar jag när jag glömt kaffekoppen? Nej, det gör jag inte. Jag larmar när jag har problem. Av större slag, det vill säga skada, seriös skada. Och då är det så här. När man larmar så är det bra att veta var man är någonstans. Så då finns det lite olika sätt att göra det på. Man kan använda karta och kompass om man har koll på det. Läser koordinaterna här och här i sidan och upp till och ner till. Hur de koordinaterna är angivna. Blåser lite. Står här i den här vita faktarutan. Här kan man läsa sig till. Så är det för 99 i ena raden. Det andra raden som är innanför är någonting annat som stämmer överens med VGS 84. Bra att veta. Finns massa bra kurser om man är supersugen på att lära sig det här. Man kan också ha med sig en GPS som man kan uppge till larmcentralen vart man befinner sig någonstans. Om man ska ha en exakt position, det är bra att kunna ange exakta koordinater om man är lite outback, lite utanför allfartsvägarna. Är vi på leden kanske man kan hänvisa till någon plats som är nära. Men koordinater är alltid bra att kunna. Det finns också telefon såklart. Som vi alla har med oss. Har vi ström i telefonen så finns det ju massa GPS-appar som kan hjälpa oss. Har vi ingen ström i telefonen så är den gone fishing. Så att det ska man tänka på. Lita inte på telefonen hela tiden för det är inte alltid det funkar. Det finns också såna här små PLB-sändare. Som ser ut så här. Jag ska visa den på nära håll. Den ser ut så här. Här är knappen. Drar ut den där. Trycker på den där. Så skickas min position till de stora larmcentralerna som finns. Det finns en JRCC i Göteborg som tar emot det här i första hand. De bestämmer var jag är någonstans, vem som behöver komma. Är det sjöräddningen, är det fjällräddningen eller är jag här i skogen? Då är det närmaste larmstation. Det beslutet tar de. Superbra grej att ha om man är ute mycket själv och mycket i obanad terräng tänkte jag säga. Men i outback så att man befinner sig långt bort och länge. Många som använder den här som jobbar i skogen till exempel själva. Bra sätt att larma. Men absolut ingen nödvändighet. Men det är det yttersta liksom. Man kan också det gamla klassiska färdmeddelandet berätta för nära och kära eller vem som helst vart du ska ta vägen och hur länge du har tänkt vara borta. Det är också ett bra sätt att kanske då bli saknad om det skulle vara så. Så att, så här då. Så att de andra har koll på var det är någonstans om man ringer till dem. Som sagt. Förhoppningsvis behöver ni inte använda de här grejerna, men tänk på det här, planera lite grann när ni ska ge er iväg. Det är alltid bra att ha en planerad, en safety plan så att säga, så man vet vad som händer om det skulle hända. Självklart första hjälpen, så ni kan göra de första ingreppen om det skulle vara någonting. Stoppa en blödning eller vad det nu gäller liksom. Också jättebra. Där har man med sig den första hjälpen som man själv tycker man hanterar så att säga. Det beror ju på om man har för kunskaper. Men när proffsen kommer så tar de hand om det. Men det gäller också att proffsen kommer, alltså måste ni kunna ange position. Så koordinater är bra att kunna i olika former. Klockor finns det också, en klocka här som man kan trycka på. Pang, får jag upp mina GPS-koordinater. Kan jag säga det till larmcentralen när jag ringer, jag är på exakt på den här positionen. De har koll, de hjälper er på vägen hur ni ska säga saker och ting. Så att, ha lite planer ibland, det är lite skönt. Det är också lite roligt att kunna saker och veta att man har koll, man behöver inte vara ängslig. Kan vara ute i lugn och ro för jag vet hur jag gör om någonting skulle hända. En rekommendation. En annan rekommendation är att prenumerera på vår kanal på YouTube. Om ni inte redan gör det. Så ses vi där ute.